Jo, Buildcraft kraschade. Världen fuckade upp och blev korrupt. Och ja, det var det som hände i slutet där. Så om ni inte vill se det så hej. I det sen här. Jag hade tänkt göra en mod review utav Buildcraft. Och ja, det här är det är nog mitt favoritmod någonsin. Där kommer jag antagligen göra lite mer om ni ser där nere. Ja, det är en massa andra mods som jag tänker göra reviews på. Men där börjar jag med. Och ja, varför inte börja med det simplaste. Quarren. Den som många, ja, den som är väldigt överanvänd. Det här, jag kommer inte reviewa recipes så för att det är ett så stort mod. Det är så många recipes. Och jag kommer behöva en serie annars i Buildcraft. Och det har inte jag lust med. Eller jag kan faktiskt göra en serie, survival-serie med Buildcraft, Red Power, ja, och sånt. Men ja, Quarren bygger upp sig själv. Ja, man lägger landmarks. Så här lägger ni dem. Så skriver ni så. Och så lägger ni en quarry bredvid där. Och sen så gör ni en power av något slag. Jag föredrar att använda olika sources of power. Ja, jag använder olika sources för att köra den här. Och jag använder combustion engines här. Och jag kan inte ta vatten för att det här är en sån här värld. Så jag fick ta upp en vattentank. Annars skulle man ha en pump som går in på samma. Men de går på fuel som om man gjorde olja i refinery. Och oljan kommer från en liten oljebod. Ja, den har redan tagit bort här nere. Här först tas oljan ifrån. Och så om ni vill ha olja, leta efter typ olja på marken. Där har jag tagit bort alla det där nu. Ja. Sen så har vi hopper. Jag testar inte den innan jag spelar. Jag kan gissa vad den gör. Den här var innan den som kom i Minecraft. Så här ska jag pumpa och angal. Mineral. Sådär. Vad hoppar ni gör? Eller vad jag tror att ni gör? Är att den stora grejer här är om det är fullt där nere. Så att när den har fått slut på iron där kommer den gå över till guld. Och så kommer det fortfarande vara iron kvar här i. Och då kommer, annars skulle det bara kastas ut i hela golvet här. Men se. Snart. Där. Gå till den. Då stannar den där i tills det finns en slott här nere eller vägg. Ja, sen så här har vi hur ni gör circuits. Jag kommer inte gå in på circuits för att de är väldigt avancerade. Och sånt. Jag kanske gör en annan review om just dem. Men här har vi då det som många inte ser i Buildcraft. Här har vi då en liten kub i en annan kub. Slå bort lite grann på den här. Så. Och jag vill ha den här. Det tycker jag var fint. Säger vi. Och då tar jag en template. Så låter den gå. Den här kommer kopiera det som är innanför den här fyrkanten. Vilket är nice. Jag kan inte. Vi döper den här templaten till. Nej, jag skulle gjort det innan här. Shit. Ja, här har vi bildern då som man använder till. Fast jag vill inte ha den i det materialet. Nu ser jag att det kommer upp en identisk fyrkant här som här. Fast det är ingenting i den.
Jag vill inte ha den i sandstone, jag vill ha den i ett annat block och det heter pink. Det är snyggt. Så. Kommer fram här. Ja, det kraschade här. Så hej då. Ses i en annan mod review.